Medan jag skapar, då får jag, känner jag mig lugn och tankarna kan liksom flyga iväg, och man, samtidigt som man håller på med händerna, så får man ro i kroppen. Härjedalspipan är unik. Den har liksom en skala som är väldigt ålderdomlig, som var naturlig på 1800-talet. Men i våra öron låter den exotisk. Jag blev väldigt överraskad när jag fick det stipendiet. Jag var ute i skogen och jobbade när de ringde. Och det tog ett tag innan de hade övertygat mig. Jag är väldigt stolt att jag fått det här stipendiet. Och jag går och tänker på det varje dag faktiskt nu.